Hej, hej Och välkomna till Fia med knuff! <laughs> det här är ett väldigt roligt spel. Hur valde du lag? Jag såg att du eh, valde grön. Ja, jag tryckte på mitt namn längst upp till höger. Och så valde jag färg. Jaha, jag är röd redan, betyder att jag ja, är röd då? Ja, det fanns ingen blå, så jag fick välja grön. Men ah, grön var här borta medan klossarna är här. Men jag har ingen namn på bordet. Mm. Nej det har du faktiskt inte. Så klickade på ditt uh, namn. Change, change team. Change color. Nej inte team. Change. Color ska jag välja. Där. Ja just det. Uh, nu jag, jag... Valde, jag valde vitt på dig men... Så nu Där är... det ja. Lila. Ja det blir nog bra. Jag vet inte. Det går nog bra. <laughs> det går nog bra ja. Ha, ska vi slå vem som börjar eller? Ja, ja. Oh. Högst poäng på tärningen börjar. Wow. Oj. Oj. Ja. <laughs> Okej. Okay. Kanske lättare att ta. Vad hände där? Jag tar den där <bara> så <här> Ja den kommer in i mitten igen Skulle du säga Jaha. Ja, eller nej den låg där uppe, Det ja, var bra. Okej då kör vi då! Ja! Uh, wah! Är det en etta eller sexa för att komma ut va? Ja, ja precis. Mm, då gick det inte. Gjorde du bara R? Ja det gjorde du. Ja jag tryckte bara R. Vad i. roligt. <här> och Men snurrar ju typ inte. Och sen kan man göra så här och sen R. <laughs> <laughs> det funkar i alla fall. Ja, <laughs> då fick du upp en sexa i alla fall. Ja. Är det jag igen då va? Ut, ska man inte ut här på första pluppen? Eller är det i... Det borde vara... Nej för jag tror du går in där sen. Men att du börjar, du går ut där. Ah, när jag ska in i mål! När det gått ett varv, då går du in i... Nej vänta nu, när jag går in i målet där. Ja det gör Ja men då börjar du Det måste här, vara då. där. Jag vet inte. Vi, vi brukar alltid börja längst ut hit i alla fall. Jaha, jag tänkte som du har färg där. Det står, när det står en där, då får man ju inte ta ut en ny. Eeeh... Uh, ah! just där, just där, just där. Vi kan köra DDG-regler, vi kan börja där. Ja det kan vi göra. Ja. Oh. Då, då gör jag så här. nej R var det. Ja. Två. Topp. Fick inte jag slå, Kvar på. Nej Nej men, jag nah, men jag, det är när sexa yes. så, så får man ju slå igen. Ja just det, så är det ja faktiskt. Jag gillar den här faktiskt. Ja. Oh. Uh, en, två. <laughs> men vad gör jag nu? Ska jag gå dit då? Är det här tre? Fyra, Fan fem. vad en konstig plan det här var. Ja den var lite speciell. Jag, jag, jag körde kan... hörnet som en, en ruta. Ja det fanns det ju precis. Ja, och så går man dit sen ja. ja. Jaha, ja men då, då är jag där då. Ja precis. För det, det fanns plupp att sätta på. Ah, okej. Okay. Ah, Jaja, då så. Ja. Eh, då är det jag då. Ja. Och... Skepp! En etta igen då. Ja då kunde du inte ta ut en till för att då stod den i vägen. Precis. Oj! Zexa! Ja, då tar vi en sån där och sen... Hopp! Är jag gillar ljudet. Jag kan man kasta oj, den åt sidan så den rullar två, tre, tror tro? Ja, ah. det ska jag faktiskt testa här. Ja, <laughs> det, det kunde man! Oh yeah! Det är jag igen! Är igen ja, och... Oj. Ehm... Uh. flög ut! <laughs> Så får man slå om va? Men jag har ingen tärning nu. Ah det fastnade den i luften. Så. Ja den ligger där. Och hupp. <laughs> ja okej. Aj, ja. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ja absolut. Jag tror att... Fan jag, du har tre gubbar ute. Jag gör sådär då. En, två, tre, fyra, fem. Så. Woho! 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 Då kör vi då. Ja! Ah. Oh. Wow. Oh. Sex! En, oj, var det en, två, tre, fyra, fem, sex. Och vänta, Och så trycker jag i luften också. Ja, ja, ja precis. Det ja. var det jag gjorde förut. En, två, tre. Jag tyckte det var lite märkligt att du in... Oj Jag fick ju och för sig en sexa, du kunde ha gått upp med en till gubbe Ja, exakt! <laughs> oj! Hallå! Det är alla ute här. Vad, vad trevligt. Uh, en, två, tre... Jaså, du får gå över med dina gubbar? Ja, ja, ja. Ja, får man inte det? Nej, inte jag, jag spelar, jag spelar så får man inte det här. Aha. Vi gör så. För det har jag redan gjort en gång. Okej, jag förstår. Men <laughs> jag då? Ja. Ah. Fyra. Ah, snyggt kast där. Ja, jag trycker R i luften på den här Ser Vilket du håller... <laughs> ja, den snurrar fast man håller i den ju. Ah! Så, fan. Ett. <laughs> ja, det är du. Jag slog, jag slog en tvåa. Ah. Det konstig, konstig spelplan. Man kunde göra det flera gånger, det var lite roligt. En, mm. två, tre, fyra. Hej! Åh! Oh. Oh, en uh. liten sexa. Nu börjar det hända grejer. Hey. Två. Och då går jag iväg med den här. Så du inte mördar den. Ja, ja precis. Oj. Oj då En, två, tre, fyra, fem, sex. Oj, det här är väl liksom det äldsta en, spelet att man har haft som barn. Det här är jag, oj. ja. Oh, ja. Oh. Upp, up. Och. Oh, jag fattar. <laughs> <Oj>. <laughs> <laughs> Fan, oh, jag, tar. jag tar min förlust där att jag tröck <laughs> När den hade landat redan. Oh, en sexa! Jag var nära att jag Blau. åkte ut där. Hej, ett! Och då går jag fram med den där, tror jag. Gick du någonstans? Eh, ja. ja. Mm. En, två, tre. Nu kommer, oh. Jag tror det kommer bli fight här snart. Tre. <här> Skitsamma om jag går tre eller någonting med den där. En, två, tre. Får vi inte en nu bara? Inte en etta! Nej, inte oh. oh. en eh, en, två, tre, fyra, fem, sex. Snart oh! En etta! Ser du vad glada de är? Jag fick en etta! Ja du fick en men fan då! Jag höll på att dansa med mina gubbar här. Ja, ja det... Hur gjorde du det där? Jag trycker på R på dem. Ja! Hupp, <laughs> hupp, heeej! Pah! två, tre, fyr. Du en, går. två, tre, fyra, fem, sex. Nu vill jag få en <laughs> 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 Där var det va? Så jävla sämt. <laughs> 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 hey! Så jävla otippat. En etta! Går jag fram med den eh, där. Det var min. Jag vet inte varför man ska ha varsina tärningar för Nej. Men... Alltså, jag vann ju i Exploding Kitten en, två, så att då tre, får du vinna fem, det här då? Ja det, det gjorde du faktiskt. Och i äh, Game of Life båda gångerna. <laughs> Just <det. laughs> Game of Life ja. Kul, spul. Kul spul. Ja det är jäkligt bra spel. Ja. Försöker du vispa runt så mycket det går? Visp, visp! 1, 2, 3, nu ska jag döda dig. Ja, ah, nu känner jag mig lite jagad här faktiskt. Ja. Oh. Ha. Huh. Nej. 1, 2, 3, 4. I'm gonna get you. Fast den där är ju också lite jagad. Ja, ah, det är den. Nu har du snart kommit Oj. runt ett varv din jävel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj, hamnade på samma. Men. Vad händer då? Jag vet inte. Kan jag ställa den där? Ja. för Jag kan inte ställa den på samma för då ramlar de. Den här har jag nog aldrig varit med om tror jag. Nej. Då, då gör jag där bara. Ja, bara. det blir bra. För det känns bättre. Up, up. Hey! Oj! Jag får jag ta ut den? Ja men det, men, är, det nej, är alltid bra. För att komma i mål då måste man väl ha exakta talet va? Ja. Annars, det, om du står där och får fyra då får du gå en, två, tre, fyra. Just det, så är det ja. Jag har för mig att det är så. Eh, ja. två. En, två. Spännande. Ja det här en, är spännande. Två, tre, fyra. Det tar jättelång tid. <laughs> <laughs> jag missade det vi körde det här i Minecraft med jinx. Ja men då <laughs> var vi utslagna hela tiden. Eller jag <laughs> ja. blev. Just det. Eh, en, två, tre, fyra. Så jag tror, det, när man blir utslagen mycket är det då det tar tid? Ja. En, två, tre! Hur är du jävligt nära mig där jag... ja. Nej. En, två, tre, fyra, fem! 5. Mm. <laughs> Jävla fan! <laughs> I, nu är du nära I'm mig. gonna get you! Ja. Utan Ett steg i taget. Jag spelar spela med den här också. <laughs> ja. En, två... Nu tar jag de här, den här bara för att komma in i safe zone med en i alla fall. <laughs> En, fyra. En, två, tre, fyra. Kommer in där då är jag ju odödlig. En, OP. två, tre, fyra. Oj, fyra. Oj. <laughs> Oj! Oj! En, två, tre, fyra, fem, sex. Och en till sexa. En, två, tre, fyra, fem. Du Än ändå här nu. Du har tre stycken. Oj. En, ja, två, tre, well you know four, it. Nej, jag tar. En, två, Kommit lika långt tre, som du har gjort fem. med och dina gubbar. Ja, jag de som är vid gröna ja. Ja, bara att jag har en kvar här nu. Ja. Tre, ut den även. Kom ut då! Hä Nej. Det är den här gången. Snart så. <laughs> står de på radar och väntar. Uh, en, två. <laughs> det är kö. Ja. Oj! Hey! Nu jävlar. Nej men du får ju slå. Nej man får inte gå sex gånger. Just det, man får det bara ta ut en, den. Två. Ja. ja. Aj, får du gotta det? En, två, tre, fyra. Nej. Stod du inte, stod du inte där? En, två, tre. Det var ingenting. <laughs> Ska du, då ställer jag den här borta. Ja, gör det. Det blir nog bra. Eller ja, ställ den typ här. Ja, det kan man ha så att den inte... Fast går det inte att ha? För det är ju ändå pluppar där. Är det då? Är det? Pluppar? Ja, det är fyra pluppar där. Ja, det var det. Ja, men då får den stå de... där då. Att de ställer sig i hörnet som vi.. Man kanske.. Det här skulle kanske gjort att man ska gå runt så här då? Ja man kanske inte skulle ha gått där som vi gjorde. Nej. Det, då är det där det till för att ställa sig där. Ska vi börja med det här nu då? Bara ja det kan du... vi göra. Ja. Ja. Uh. Uh. För det är ändå rätt många hörn kvar. Ja, jo det är det. Fan du måste jag akta mina gubbar här alltså. Oj. Mina en, små.. Två, tre, fyra, fem, sex. Mina små uh, solater. <laughs> En två. En ja. En två tre fyra. Vad skönt det kändes att hoppa över hörnet. Ja faktiskt. En två tre. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. skulle du haft en gubbe som gick ut där. Ja. En två tre fyra fem. Fan nu kommer du ju ifatt här ju. Nu är det ah. jättestor chans att du mördar mig här borta om jag inte börjar gå. Ja, ja det är det. <laughs> jävla har du att ladda upp dem. <laughs> Ladda upp, det var inte det jag skulle säga men... Radda upp skulle de säga. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nu är det... det här. En, två, tre, 4, fem, sex. Gittar så långt ifrån jag kan. Ja det är du igen. Ja just det. Za! 1, 2, 3, får jag där då. Vad behöver jag då? En, två, tre. Men du slog inte ut båda. Tre, tre eller fem behöver jag ha. <laughs> Fan! Oh. Ett. Fan också. Vad va spännande det hade blivit ifall du bara backade och slog ut mig istället. Men alltså vad du än kommer slå nu så kommer du döda mig nu. Förutom, oh. förutom ett. Oh. <laughs> det är två. så close här nu. En, två. Glenn kan du kalla mig. Glenn Close! nej det fick du Emma. En, två, tre, ja. Fast nu kan du slå ut mig. Fan det tänkte jag inte på. Ja just det. <laughs> det tänkte en, jag inte två, alls två. på. Få inte ett nu igen då. Åh! Oh. En, två, tre, <laughs> oh, det är Spännande! Nu kommer jag faktiskt! Ja. Nu slår du ut mig. NEJ! <laughs> En trea. En, två, tre. Åh oh, gud! Bort! Det var ju så nära. Din gamla havspudding. Oj! Ta ut den Aha, igen. Du, du, kommer ut direkt. Ja. <laughs> en, två, tre, fyra. fan, jag var ju nära! <laughs> jag visst Det var det. En, två, tre, fyra. Oj. En, två, tre, fyra. Oj. Oj, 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 oj. Tre. En, två, tre. Nu är det... Oj, nu flög <laughs> <laughs> uh, En, två, tre, fyra, fem. Ja! Just. Yeah! Oh, just det. Ska vi se när jag börjar jaga den där igen. Ja. En, två, tre, Nu måste jag gå, bara gå med den tror jag. Ja, typ. Mm, en, två, tre, fyra. Här, nu är nu är det jakt här. <laughs> Snabbt som fan ska jag gå. Oj. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu är jakten över tror jag. Ja. Ah. Oj! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och... 5. Damn. 4, 5. Det var bra. Ja ah, det, det var riktigt bra faktiskt för din del. Oj. 1, 2, 3, 4, 5. Jag har inte ens kommit över halva sex. än. Nej men du är alla samlade. Ja. Och jag kommer inte komma i fatt eh, En, två, nej. En, två, tre, fyra, fem. Nej precis du kommer inte komma i fatt Men nej. Du måste jag fan gå med den bak. Om du inte får massor med ettor. <laughs> ja! Och du tre, får sexor. Ja, ja precis. Jag är lite en, nervig här. Två, men inte... Nej! nej. <laughs> Det tvärtom istället. 1, 2, 3. Nej, men vad tusan! <laughs> nu är spiken kistad. Ja. <laughs> Och nu, nu, nu jävlar! Nej, det är det är dig! 3, 4, 5, 6. Och en till då. Aj! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och en till. Nej. Ett. så tur ska man inte ha. Jag försöker speeda ifrån dig här så att inte du slår ut mig. För slår du ut någon av mina nu, då är det ju klippt. Ja. Klippt och skuret. En, två, tre, fyra. Då är jag nog ganska så rökt faktiskt. Fast man kan ju fastna när man ska in sen. Äh, in i målet. Ja morgon. det kan man göra. Mm, bara gå fram tillbaka. Ja. Oj! Oj, oj, oj! En, två, tre, fyra, fem, sex. Jag har en sån här magisk tärning som alltid landar på sex. Det är ju magnetisk. Ja, exakt. En, två, Eller magisk om man vill se magisk, oj. magisk kan man säga Magisk och eh, teknologisk det är ju exakt samma grej Japp, det är det faktiskt 1, 2, 3, 4 Oj <laughs> Ja, det är bra siffror! 1, 2, 3, 4, 5 Nu ska jag slå med den gula tärningen Ja Kanske går bättre då? 4 Ja, 4 fyra är en, bra! 4, fyra. Fyra, det, det spottar man inte på Nej <laughs> Spottar inte på uh, det. Nej 1, 2, 3, 4. Fan det, det känns konstigt att gå med dem i trupp så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu är alla ah, mina safe. A-a. Ah. Ah, 1. Ah. Ja det är dem. Om inte jag kommer ifatt och du bara får 1. Ja du kan inte komma i ifatt mig. Om jag får. Nej just jag kommer in där! Juste! Ja det. och jag kommer inte komma i fatt dig. Nej just det. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja det, en, två, tre, fyra, fem, sex. det är varit lite lugnare nu. Mm. Jag inte lika stressad huvud längre. Nej, nej precis. En, två, tre, fyra. Mm. Så bör man inte gå ut med, med liksom... <gör> ta, ta den uh, kortaste hela tiden, eller den som är <gör> längst bak. Du är safe! <gör> eller ja. det har jag varit länge, men... Ja, nu är du, hundra. du är hundra. Hundra safe. Ja. Det är skönt, där Ja, nu är det bara in i mål fort som fan här. Ja, oj. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och upp 1, 2, 3, 4. Den där kommer du rätt långt med. Ja. 1, 2, 3, 4. Jag är bara orolig för att fastna på vägen in där. Det är den som jag är lite nervig för, Som jag inte står i 20 minuter och försöker komma in. Ja, men du har kommit längre än vad jag har gjort va? Ja. Ja. Det är nog ganska lika tror jag Mm Det känns så Uuuh, mm. nämen! Ah. Så mycket, en, tre. mycket smått Oj! Oj! 1, 2, 3, 4, 5, 6 Är det sex härifrån? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ja, sex ska jag ha igen Det är du som ska först och du fick en. Ja. Äh! <laughs> fan! Då är det jag ja, igen! igen ja, just det. Jag skulle en sexa. <laughs> gjorde du det? Jag är lika ja. igen. Så. Ja det ja, gjorde jag! Ja! Ja, fan! <laughs> en, två, tre, fyra, fem, sex. Så fick du det varför det? Fyra. En, två, tre, fyra. Åh! Oh! En, två, tre, fyra. Nu är fan, nu börjar det bli svettigt här. En, två, tre, Ja. <laughs> Nu är du ju på målrakan med den. Ja, nu behöver jag en, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, fyra, fem, sex. Fan du kommer vinna det här en, ju. En, två, tre, fyra Ja det beror på, liksom på målet där ifall man fastnar eller inte. Ja. En, två, tre, fyra. Ja du ska ha fem med den där andra. Ja. En, två, tre. Kom igen Yes! Min lilla jävel. Nu är vi väldigt lika här tycker jag. Ja. Ah! Ja du är närmare. Metermässigt. Ja metermässigt så är jag närmare. Men du har alla dina liksom på led där och när du får dem så de står här. Då kan du få lite allt möjligt och ändå gå i mål. Mm. Det är inte bara en siffra då. En, två, tre, fyra. Oj! Oh! En, två, tre, fyra, fem, sex. Äh. Ett, jag tror att det blir väldigt close call här faktiskt. Säg inte det där du! Du haft tur när du stått i mål. Ja, ja faktiskt. Alldeles, väldigt mycket tur där för det... Jag vet att man brukar fastna där. En, två, tre, fyra. En, två, tre. Oj! Mm. En, två, tre, fyra, fem, sex. Då ska jag ha tre. Mm. Och det får du säkert nu. Oh! 1. Fan. Jag har, jag, har, jag har kört Fia med knuff på riktigt och så har jag fått in liksom jättesnabbt alla på målrakan men ändå förlorat för att jag inte får in dem i målet. Ja precis. Det är så jäkla störande. Tre. Ah! Oh. En, två. Nej, två var det. Där. Fyra. En, två, tre, fyra. Sex eller tre. Där ska jag stå. En, två, tre, fyra. Två eller tre ska jag ha då. Oh, nu jag stå. En, två, tre. Ja, nu är inte ens jag inne i mål med mina. Ja, det, tre. Det var Den fick du in jag. ja. Det var bara en kvar. Ja, nu måste jag ha en tvåa. Jävla svin. För, för då, då går jag sen backar ifall det blir fler. Ja. Ha. Så en, två, tre. Tre. <laughs> God damn! Ja! 1, 2, 3, 4, 5. Etta då! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då ska han femma. Aj. Då kommer ju 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ska han Nej. 1, 2, 3, 4, 5. Jävla drygt. Ja det är ju det. Det är jättedrygt det där. Eh, uh, 4. Jag kommer ingenstans jag heller. Jag fick fyra! Jag vann! Nej, Jag vinner! vinner! Jag vinner! Ja just det, sådär kan man göra ja. Ja det var roligt! Ja det var kul faktiskt. Det var allt för idag, tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon! Hej då! Hej då!